Monica, vi pratar om lite krångliga ord i kommunpolitiken och ett av de här liksom lite speciella orden är politiskt initiativ. Och det handlar om att vilja någonting och lägga ett förslag på förändring, eller vad säger ja, du? Ja, precis. Vi har gjort en film om motion, men det här är ungefär nästan likadant, fast det är mer för de partierna som styr. De lägger politiska initiativ. Mm. Så där har man liksom kanske lite text om vad man har sett för utmaningar eller vad man behöver jobba med. Och sen är det några beslutsatser längst ner. Mm. Och så lägger man de här initiativet direkt i en nämnd eller direkt i kommunstyrelse och då börjar det liksom jobbas med den på en gång där. Men även oppositionen har ju rätt att lägga politiska initiativ också, men det är mer de styrande som brukar göra. Ja. Och det är viktigt att förtydliga då vad styret vill oftast. Så att därför så kommer det ju en del politiska initiativ från styrande partier i olika sammanhang.